see the dawn of a new beginning. Torane, en härlig seger blev det i vår hemmapremiär. Din syn på matchen mot BP idag? Ja, jag tycker vi gör en riktigt bra match. Framförallt första 25 minuterna tycker jag vi är strålande över hela plan i princip, både anfall och försvar, men framförallt anfallsspelet. Tyvärr så gör vi ingen mål den perioden, men vi skapar tillräckligt mycket för att göra ett par mål. Det var en fantastisk inledning med hög press och en stor aggressivitet. Mm. BP var ju inte över halva plan. Nej, det, vi ville visa att vi skulle bestämma redan från början, och det gjorde vi. Men tyvärr fick vi ingen utdelning, och sen kom de in i matchen, BP, och så var det en jämn match tycker jag ända fram till VM-målet. Vad måste vi förbättra för att klara oss hela vägen fram till mål? I mål? Ja, det är ju tillfällighet som avgör att vi inte gör mål. Sen är det ju så att de försvarar sig väldigt bra. De har ju 9 man precis utanför straffområdet. Det är inte lätt att göra mål, utan det är ofta tillfällighet som gör att det blir mål när det är så många nere i försvar. Så att det är inte lätt att göra det, utan det brukar öppna upp sig längre fram i matchen, och det gjorde det nu också. Måste kännas oerhört skönt nu med en seger som ger lite arbetsro? Ja, framförallt att vi ser att till slut gav det resultat. Vår spel i början gav resultat i slutet på matchen. Så att det gäller att tålamod och lita på att vi kommer göra mål. Blev matchen i stort som du tänkte? Ja, det hade ju regnat 2 dagar innan, så att den var ju väldigt tung, planen. Så att det kändes i benen andra halvlek på spelarna, och det märktes också att tempot sjönk en del i andra halvlek. Och vad hände i andra egentligen? Vi tappade ju mycket passningar också i andra halvlek. Ja, nej, vi var trötta, vi fick inte utdelning, och då tappade vi en del av vårt tänk i andra halvlek. Vi saknade ju Gabbe och Mellqvist. Mm. Hur ser det ut idag? Ja, de är borta. Bristning i vaden på Mellqvist gör att han är borta 2 veckor, och Gabbe kanske kan vara aktuell till nästa match. Filip är också borta den här matchen åtminstone. Tittar vi då på Ahmed Elrahmani som gjorde en fantastisk insats. Mm. Vad du säger om han? Ja, han har kommit in som en riktig frisk fläkt måste jag säga. Han har gjort det oerhört bra i träningarna, så att ja, det kändes som att det var ett läge för honom, och att vi behövde den energin han har i första hemmamatchen, och den gav han oss, och var inblandad i målet också som en ytterback. Han gjorde det riktigt bra. Hur ser du övrigt på spelarnas individuella insatser? Är det fler du kräver mer utav? Ja, det är svårt att säga. Jag tycker att de flesta gör det riktigt bra. Vi följer matchplanen i stort sett hela matchen. Det är lite slarvningar i passningsspelet emellanåt, sista tredjedelen, som vi måste putsa bort, men annars tycker jag att alla gör en riktigt bra insats, så att jag är nöjd över allihopa. Jonathan fixade sin första nolla. Ja. Hur ser du på hans insats hittills? Jo, försvarsspelsmässigt är riktigt bra. Anfallsspelsmässigt så har han lite att jobba på med igångsättningarna, och det har vi jobbat med under en längre period, och jag hoppas att det blir bättre och bättre, men han har gjort det riktigt bra, och riktigt kul för honom att hålla nolla. Imorgon dags i Syrianska. Vad är viktigast att tänka på och jobba på i matchen? Ja, det är en helt ny match. Det är konstigast. Vi skiftar underlag igen, och vi har svårt mot dem. Jag tror inte vi har vunnit någon gång mot dem. Jag hade oavgjort här förra året, men vi vann ju mot Assyriska på den plan förra året. Så att, ja, förra året var vi riktigt bra på att bryta trender, och vi hoppas på att göra det den här gången också. Hur bra är Syrianska i år? Riktigt bra. Jag tycker de är bättre än förra året, och fått behålla stommen och skaffat några spetsspelare på det också, så att de är duktiga. Vad tror du om matchbilden, hur kommer det se ut? Jag tror att de förde matchen mot Sirius, och kommer säkert vilja föra matchen här också, men det vill vi också, så det kommer bli en riktig kamp där ute. Har du laget klart för dig själv inför morgondagen? Ja då, den är stora delar klart. Nu har vi haft lite småskavanker i veckan här, men det var friskt idag på träningen, så det känns bra. Du var ju nära att tippa rätt senast. Ja. Vad tror vi om morgondagen? Ja, det kommer bli oerhört jämnt, men kan vi komma hem med en poäng så är jag riktigt nöjd. Lycka till! Tack!